بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونصلي ونسلم على محمد، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا، سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله من اشار برادر السيستم ويتذكر الله سبحانه وتعالى. فاني ان قوم اسم الله سبحانه وتعالى gav oss möjlighet att vi är här för Allahs skull. Det finns en dua som påminner oss att varje dag som vi vaknar och får en möjlighet, det är egentligen möjlighet från Allah subhanahu wa ta'ala. När man vaknar på morgonen och säger: Alhamdulillah allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Att vi tackar Allah subhanahu wa ta'ala och prisar Allah subhanahu wa ta'ala att Allah gett oss livet efter döden. Man kunde lika gärna sovit och sen inte vaknat. Att Allah gav oss den här möjligheten, det betyder att Allah gett oss en chans för att komma nära Allah subhanahu wa ta'ala. Och alhamdulillah, under förra månads föreläsning så gick vi igenom månaden Muharram. Och månaden Muharram i sig är en väldigt speciell månad. Välsignad månad. En månad som är heligt på många sätt. Och ämnet för den här månaden är månaden Safar. Och månaden Safar är ju en månad som är andra månaden i islamiska kalender. Innan vi kommer in på det så vill jag lite grann diskutera de punkterna som vi har nämnt tidigare om. Och det är, islamiska kalender är något som vi behöver förutom att komma ihåg när det kommer till de här id-tillfällen. Att vi ska komma ihåg även under andra tider. Det kan vara att vi inte kanske märker att vi behöver, men att det är viktigt att vi ska komma ihåg att den här kalendern är också en kalender som vi ska har någon relation till. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen: Inna iddat ash-shuhur inda Allahi isna shahra shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Allah subhanahu wa ta'ala gett oss 12 månader och av dem det finns 4 månader som är heliga månader, stora månader som har extra betydelse, och de är Zulqa'da, Zulhijja, Muharram och Rajab. Det är de här 4 månaderna. Så Allah nämner tydligt att från den tiden Allah har skapat hela systemet, hela universum, allt som vi ser och inte ser, Allah har bestämt redan förväg 12 månader ska det vara. Sen att vi inte känner till, det är vår egen brist, och det är vår brist på kunskap också. Att vi inte känner till att det finns 12 månader och hur de funkar. Och vad är det för användning vi har? Idag, det vi känner är användning är relaterat till Eid, Ramadan, Hajj,
nu år. Men det finns mycket mer än så. Och under Umar radiyallahu anhus tid, när Umar radiyallahu anhus, han var khalifa och profeten sallallahu alaihi wasallam då hade gått bort, Abu Bakr radiyallahu anhus hade gått bort och Umar radiyallahu anhus var då på plats, han var khalifa. Han märkte att behovet finns för att fixa något system för muslimer. Att som alla andra nationer och folk, de har egna system för att räkna datum och ha koll på historiska händelser. Vi behöver också. För det var en trend faktiskt i förr i tiden. Och den här trenden var att för att själv gynna av månaderna som fanns, att man brukade skifta mellan dem. Man brukade flytta på månaderna. Vi säger att någon säger att jag behöver göra någonting som jag inte får göra under Muharram och kanske det inte är lämpligt, då kan jag flytta fram Muharram och Safar kan jag vi kan säga att det är Safar nu. Vi kan fastställa att det är Safar, månaden Safar eller så vidare. Så man skiftade mellan månaderna utan att ha någon ordning. Men när islam kom, då kom ordning också. Och den här ordningen, vad betyder det? Att man har ett system för allt. Omar radiyallahu anhu, hans tid, när han märkte att nu okej, vi har 12 månader, men vi behöver ett system. Vad gjorde Omar radiyallahu anhu då? Omar radiyallahu anhu samlade alla sahaba. Och när han samlade alla sahaba, han frågade att vi behöver ett system. Han förklarade anledning och alla märkte att verkligen vi behöver den. Då kom alla med olika förslag. För Omar radiyallahu anhu frågade dem, vad är förslag? Vilket år ska vi börja från? För man måste ju markera på början. När har vi börjat? Då det kom olika förslag. Vissa gav förslag till att okej, när profeten sallallahu alaihi wasallam föddes, det är då islamiska kalender börjar. Vissa gav förslag när profeten sallallahu alaihi wasallam fick första uppenbarelsen, det är då islamiska månaden börjar. Och vissa gav förslag när profeten sallallahu alaihi wasallam flyttade från Mekka till Medina. När han migrerade från Mekka till Medina, det är då islamiska kalendern började. Och den här förslag profeten sallallahu alaihi wasallam tyckte om. Profeten sallallahu alaihi wasallam, Omar radiyallahu anhu tyckte om den här förslag när profeten sallallahu alaihi wasallam flyttade från Mekka till Medina, migrerade. Varför? För att under hijra det ligger ett syfte bakom. Att hijra är inte bara att flytta eller migrera från en plats till en annan plats. Hijra är att man lämnar de dåliga vanor bakom sig också. Så idag om vi ska ta budskap i det hijra, vad hijra är, att flytta från en plats till en annan plats. Att migrera från Mekka till Medina. Budskap i det ligger att det inte bara flytta det handlar om. Det handlar om att ändra på vanorna och följa Allah och profeten sallallahu alaihi wasallam. Lämna allt bakom. Och det är det som sahaba gjorde. När de lämnade Mekka och flyttade till Medina, det var inte bara att de ändrade stad. Det är inte bara att man ändrar land eller stad när det kommer till hijra. Man måste ändra sina vanor också. Om man har samma vanor och man har flyttat från en plats till en annan plats, då är inte syftet riktigt uppfyllt med hijra. För när man säger, någon säger att jag ska göra hijra, det är dags att flytta. Okej, då måste man ha ett syfte. Varför ska du flytta? Vad ska du göra? Planera. Inte bara att, okej, vi kommer se. Så att de sahaba, de hade ett syfte bakom den här flytten. Och profeten sa som hijra har ett budskap. Det var skillnad mellan det som var rätt och fel. Det var riktigt avskiljare mellan det som är rätt och det som är fel. Så att därför Umar radiyallahu anhu, efter att den här förslag kom från Ali radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu bestämde att året när profeten flyttade från Mekka till Medina, det är det året som vi bestämmer som hijra året. Så då började islamiska kalender gälla från det året. Men det bestämdes 16 år efter 16:e hijra och det började gälla från 17:e hijra. Det vill säga 17:e år efter hijra
då började islamiska kalender, hijri kalender gälla. Sen kom diskussionen om vilken månad ska vi välja. Då började man diskutera om olika månader och man kom fram till att Muharram är den mest passande månad för att vi ska då ha den här början på islamiska kalender. För Muharram är en av de heliga månader också, som jag precis sa och nämnde. Arba'atun hurum. Det finns fyra månader och av dem en av månaderna är Muharram, som är en helig månad. Så Muharram blev den första månaden i islamiska kalender som vi känner till och som vi är i nu också. Och det är de sista dagarna vi upplever av Muharram månaden som sen börjar Safar, som vi kommer att prata om lite grann också. Så man bestämde Muharram. Långt efter det här, Imam Malik rahmatullahi alayhi, en av imamerna, han säger, självklart när sahaba har bestämt något, det vill säga profetens följeslagare har bestämt något, det finns ingen diskussion att man ska frågasätta, och det är inte det Imam Malik rahmatullahi alayhi gjorde. Men däremot det han sa, att jag önskar och jag tycker det var mer lämpligt att det skulle vara Rabiul Awal som början på islamiska kalender. Alltså börja första månaden i islam. Varför? Inte på grund av att profeten Salasen gick bort i den här månaden. Eller han föddes i den här månaden. Nej, inte på grund av det. Det är på grund av att hijra också skedde i den här månaden. Det var i Rabiul Awal månad när profeten Salasen kom fram till Medina. Han flyttade från Makkah till Medina. Så därför den här kopplingen mellan hijri kalender och Rabiul Awal skulle vara naturligt. Så hans förslag var det, eller hans önskemål. Men självklart, när sahaba har bestämt något, det är ijma, det betyder att de är överens om det. Det finns ingen diskussion. För Allah subhanahu wa ta'ala har sagt, radiyallahu anhum wa radwan. Allah är nöjd med dem och de är nöjd med Allah subhanahu wa ta'ala. Det betyder att det finns ingen diskussion. Och profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt, att sahaba tycker nujum. Mina sahaba, mina följeslagare är som stjärnor. Bi'ayyim ihtadaytum ihtadaytum. Vilken av dem du följer, du kommer lyckas. Du kommer få vägledning. Så sahaba är vägledning. De är vägen till vägledning. Och profeten har också sagt att sahaba de var på rätt visa. Ingen sahabi, ingen av följeslagarna till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam var orättvis på något sätt. De var rättvisa människor. Både när det kommer till skyldigheter gentemot Allah subhanahu wa ta'ala, men också skyldigheter gentemot medmänniskorna. Så det här var speciella människor som satsade allt. Som offrade allt. Och de sa sami'na wa ata'na. Vi hör, vi lyssnar och vi följer. Vi frågasätter inte. Idag, vi frågasätter allt och alla. Men sahaba radiyallahu anhum ajma'in, de var speciella. De hade den här fina egenskapen. De brukade säga Allah wa rasul alam. Allah och hans profet vet bäst. Det är inte vi som vet. Vi är inte tillräckligt kloka. Idag vi tycker och tror vi kan. Och det som är en av de svåra sjukdomar, om man får säga så, som ligger i samhället idag, att alla tror de kan. Barnen tror de kan bättre än föräldrar. Föräldrar tror de kan bättre än alla andra. Att man vågar inte söka hjälp. Eller man vill inte söka hjälp. För att Allah lär oss i Koranen, fas'alu ahla zikrin kuntum la ta'lamun. Fråga dem som kan om du inte kan själv. Så om du fastnar någonstans, det kan vara en medicinsk fråga, det kan vara frågan om uppfostran, det kan vara fråga som du har fastnat, då ska man inte skämmas eller vara blyg så att det blir för sent. Fråga i tid. Våga och fråga. För det islam lär oss. Att sök hjälp när det behövs. Men problemet är att man vågar inte, för man ibland tycker det går emot min kultur. Det går emot min tradition. Det går emot min egen ego. Att jag ska försöka erkänna att jag inte kan. Men vi, om vi ska lära kommande generationer, att det finns alltid mer man kan lära sig. Man är aldrig klar, oavsett vad det är. Då måste man visa vägen till de yngre generationer, att jag ska vara villig att lära mig. Jag ska visa att jag behöver lära mig mer, oavsett vad det är. För man behöver alltid utveckla som person för att kunna utveckla andra, för att kunna hjälpa andra. Och det är därför det sägs, utlub al-ilm min al-mahdi lillah. Att söka kunskap från den tiden man föds tills man dör. Det är den här perioden som man är aldrig klar. Du vet idag när man har, jag är klar. Jag kan allt. Eller jag känner mig att nu, nej, vi är inte klara.
Så länge vi lever, oavsett vad vi har studerat, vad vi har lärt oss, hur mycket vi kan, hur kunniga man tror hur kunnig man är och så vidare, man måste hela tiden utveckla. För om man tänker Satan, djävulen, shaitan, vad gjorde shaitan för fel? Shaitan sa att jag är klar, jag är bättre än Adam. Vad gjorde shaitan för fel? Det var att han sa att jag är bättre än Adam. Och vad gjorde Firaun för fel? Han sa ana rabbukum al-a'la. Så varje gång när man tycker och tror, det är att jag är klar eller jag är bättre än de andra, då börjar man nedgardera sig själv. För att då börjar nedfall. För man tycker man är klar. Det är ett tecken på högmod. Och när utveckling stannar, det är naturligt med människor, de kommer inte stanna där, de kommer bara komma ner. De kommer inte gå upp, de kommer inte heller stanna där. De kommer komma ner. I personlighet, i kunskap, i även utveckling, det kommer inte gå vidare. Om man själv tycker att man är klar. Så hela tiden ska man vara beredd att lära sig mer. Så hur som helst, när det kommer till islamiska månader, det var fastställt på det sättet. Muharram blev den första månaden och på det sättet Safar blev den andra månaden som vi kommer börja nu. Kommer vittna inshallah. Och Ramadan blev 9:e månad. Rabiul Awwal blev 3:e månad. Zulqada och Zulhijja blev 11:e, 12:e månader. Idag, det som är synd att vi kan i den andra kalender som vi följer vanligtvis, vi kan alla månader utan till. Vi vet också i vilken ordning de är från januari till december. Men när det kommer till islamiska kalender, vi har inte koll. Om vi har någonstans koll, då är det mest Ramadan. Id-dagarna, ibland vet vi inte ens att id, vilken månad är id i. Man tycker, ja men id är efter Ramadan, okej, vilken månad är det? Då vet man inte att månaden heter Shawwal. För vi bara kan om id-dagen. Då tänker vi bara på månen och nymåne. Men egentligen om vi skulle ha en relation med den här islamiska kalendern, då skulle vi hela tiden tänka på den här månaden. Och en sak att veta också, det är att islamiska kalender, där följer vi månen. Det är månkalender. Och det finns antingen 29 eller 30 dagar. I den andra kalendern vi har antingen 28 dagar eller 29 dagar eller 30 dagar eller 31 dagar. Men islamiska kalender, det är antingen 29 eller 30. Det finns inte mindre än 29 och det finns inte mer än 30 dagar. Det är månen som styr. Och vem styr månen? Det är Allah subhanahu wa ta'ala. Eller klart. Och sen salah, våra salah går efter solen. Sommartid, vintertid, hur påverkas det? På grund av solen. Så återigen, båda Allahs skapelser, månen och solen, de styrs av Allah subhanahu wa ta'ala och de underlättar för oss, det är Allahs skapelser återigen, månen och solen, de underlättar för oss att vi kan veta och hantera våra månader, också våra böner. Våra tidebön som vi har, fajr, duhr, asr, maghrib, isha, att vi kan be dem i rätt tid på rätt sätt. Det vet vi genom att man följer solen. Så vi följer både solen och månen i de här beräkningarna. Och det visar att Allahs skapelser är i tjänst för människorna som är bästa skapelsen. Allahs skapelse är i tjänst av människorna som är bästa skapelsen. Att vi utnyttjar både solljus men också solsystemet. Vi utnyttjar både ljus som vi har från månen genom månen, men också att vi utnyttjar det här systemet för att räkna våra månader. Så för att Allah subhanahu wa ta'ala skapat, och det är ett sätt att vara tacksam till Allah subhanahu wa ta'ala. Nu när vi kommer till själva månaden Safar, som vi kommer nu alldeles strax om några dagar vittna att månaden Safar kommer, då ska vi veta att förutom att det är den andra månaden i islamiska kalender, att det var ett koncept, ett trend förr i tiden att man brukade tycka och tro att det här är otur månad. Den här månaden har ingen bra i sig. Och vissa hade olika uppfattningar och vissa sa att den heter Safar för att det är från siffror. Det är ett par arabiska siffror, det är alltså nolls. Som man brukar säga nolla. Så den här månaden har inget att ge. Eller den här månaden är förbannad. Eller den här månaden hämtar bara otur.
Det var olika saker man sa om den här månaden. Men profeten sallallahu alaihi wasallam var tydligt med att sa så här. Att det finns inget sånt inom islam. Det finns inget som heter otur. Det finns inget som heter förbannad månad eller förbannad dag eller förbannad vecka. Eller det, här, det är inget bra att gifta sig i den här månaden. Eller det är inget bra att göra någon affär i den här månaden. Eller det är inget bra att resa. Nej, inget sånt finns. Snarare, man ska göra de handlingar man ska göra oavsett vilken dag, vilken månad det är. Men däremot det vi ska tänka på är alltid att vi gör något som Allah och profeten sallallahu alaihi wasallam har visat oss. Vi gör inget annat förutom det. Oavsett vilken dag och tid är, det gäller att följa riktlinjer som Allah har visat oss och som profeten sallallahu alaihi wasallam har lärt oss. Det är det som islam handlar om. 24-7 att vi spenderar livet enligt profeten sallallahu alaihi wasallams lära. Så månaden Safar eller Muharram eller för den delen en annan månad eller en annan dag. Det finns inget som heter att det är en förbannad dag eller olycklig dag eller dagen med otur och så vidare. Men det, då är det en fråga här också. Vi säger att någon kanske gifter sig eller någon kanske gör någon deal i den här månaden eller några affärer och sen går det inte bra. Ja, men bra. Att det går bra eller inte går bra, det är Allah subhanahu wa ta'ala som bestämmer. Det har inget att göra med månaden. Det kan hända att någon gifter sig i Ramadan och sen fortfarande går det inte bra. Man kan inte skylla på att Ramadan är en välsignad månad. Så det vi behöver förstå är att det är inte själva månaden, det är inte själva dagen. Det handlar om att välsignelse kommer från Allah. Och om man kallar någon dag olycklig och dagen med otur och så vidare, det är på ett sätt, om man säger dagen är förbannad, då måste man vara försiktig. För då har man stämplat en dag eller en vecka eller en månad utan att man har auktoritet för det. Det är Allah subhanahu wa ta'ala som bestämmer. Och Allah subhanahu wa ta'ala inte stämplat eller kallat någon dag för dag med otur eller olycklig dag eller förbannad dag eller förbannad månad. Vilka är vi då? Vi måste vara försiktiga för att tänk, hur kan en dag vara förbannad eller dag med otur när det finns nästan, om inte alltid, nästan alltid överallt. Det finns människor som alltid är i upptagna med Allahs åminnelse. I zikr, i azan, bön och utrop, i salah, i tidebönen. För man går jorden runt på grund av olika tidszoner så är det hela tiden så. Att det finns azan, det finns bön och utrop, det finns salah. Så hela tiden det pågående. Så hur kan en dag eller en vecka där Allahs åminnelse görs på jorden vara dagen med otur eller olycklig dag och så vidare. Så vi måste vara väldigt försiktiga när vi säger sånt eller har egna slutsatser eller uppfattningar av saker och ting, egna tolkningar. För att islam handlar om inte vad jag tycker och tror eller vad jag har bara sett andra göra. Det handlar om vad Allah har sagt, vad profeten sallallahu alaihi wasallam har lärt mig, vad sahaba har gjort. Det är det som islam handlar om. Vad Allah har sagt, vad profeten har visat och sahaba har gjort. Det är islam. Det ska vi lära oss. Det ska vi förstå. Så en sak vi ska förstå utifrån Safar-månaden som kommer. Det finns absolut ingen månad och ingen dag och ingen tid som är förbannad. Alla dagar kan vara välsignade dagar. Bara att vi gör välsignade handlingar. Att vi gör goda handlingar. En dag kan bli välsignad genom våra handlingar. Att vi börjar med Fajr. Vi slutar dagen med Isha. Vi gör det vi ska göra under dagen. Vi balanserar mellan rätt skyldigheter gentemot Allah, skaparen. Och skyldigheter gentemot ibad, huququl ibad. Det vill säga skyldigheter som vi har gentemot Allahs skapelser. Så det är det som är balansen i livet. Och det är det som hämtar välsignelse. Och Allah också tydligt sagt. Om man skulle säga att något eller någon är förbannad eller någons liv är förbannad, då är det den som håller sig borta från Allahs åminnelse. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ظَنْكًا وَنَحْفِرُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَمَا. Den som håller sig borta, den som ignorerar, den som bara struntar i Allahs åminnelse, att lyda Allah och följa profeten, det är den personen som kommer ha ett jobbigt liv och trångt liv. Och kommer ha jobbigt och kommer inte ha det så bra. Det är därför det sägs Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Att lugn och ro av hjärtat ligger i Allahs åminnelse. Så det är det vi behöver komma fram till.
att träna. Och då kommer vi till den fråga. Om saker och ting händer trots jag har gjort allt som var i min kapacitet och makt. Varför händer det inte som jag vill? För att det handlar om ödet, qadr, taqdir. Att det handlar om att det är Allah subhanahu wa ta'ala som styr. Jag ska göra mitt. Till exempel om någon behöver någon expert inom juridik. Självklart ska man söka den experten. Men det är Allah subhanahu wa ta'ala som ger mig resultat. Om jag är sjuk, då behöver jag självklart söka vård. Medicinsk hjälp. Om jag behöver någon fråga inom teologi, jag söker någon teolog eller någon lärd inom islam. Men det är inte den personen eller de personerna eller de människorna som hjälper mig. Det är Allah som hjälper mig. Det är Allah som har resultat. Så det är det där qadr, taqdir. Oavsett hur du gör, vad du gör, resultat ligger hos Allah subhanahu wa ta'ala. Så Allah subhanahu wa ta'ala är den som är musabbib al-asbab, muqallib al-qulub. Det är det vi behöver förstå. Allah är den som vänder på hjärta. Det är inte vi som påverkar någon eller kan påverka någon. Även profeterna, de gjorde sitt. Men de bad till Allah att Allah ska ge dem resultat. Sahaba gjorde sitt, de bad till Allah att Allah ska ge resultat. Ruhbanum bin Layl och Fursanum bin Nahar. Att under dagen de kämpade, ansträngde sig, strävade efter att Allah ska vara nöjd med dem. Gjorde allt som behövdes göras. Både huququllah och huququl ibad. Men på kvällarna de var där och pratade med Allah och frågade Allah. Och lämnade över och rapporterade till Allah och berättade vad de har gjort. Allah vet allt. Men de berättade till Allah för att söka hjälp hos Allah subhanahu wa ta'ala. Det är det vi behöver också göra. Och för att kunna göra det och klara av det här, vi behöver vissa egenskaper. Det är först och främst egenskapen av tålamod. Varför är det viktigt? För att allt som vi upplever, det är inte, så återigen, det är inte på grund av någon tid. För det sägs också, Allah sa, anaddar, jag är tiden. Om man, någon svär mot tiden, ja, jag har dålig tid, vilken dålig tid. Vilken, och man säger massa med svårdomar mot tiden, mot den tiden man går igenom. Men man ska veta, Allah säger, jag är tiden, anaddar. Jag är själv, det vill säga Allah har skapat tiden. Så man kan inte förbanna tiden, man måste vara försiktig. Att jag har jobbigt just nu, det betyder inte att tiden är dålig. Det är bara att Allah testar mig. Så därför är det jätteviktigt med tålamod, att jag ska hålla ut för Allah vill testa mig. Nummer två, hur ska vi underlätta tålamod för oss? Att vi kollar runt om oss, om världen, runt kring oss, runt om i världen. Att vi kollar att människor har mycket värre än oss. Det kommer underlätta. Våra små problem kommer verkligen bli små, även om de är stora nu. Att jag inte får rätt kläder, eller jag får inte rätt mat på bordet, eller vädret är inte som jag ville att det skulle vara, eller min resa blev avbokad, eller min bil funkar inte som jag ville, jag fick inte den lön på jobbet. Alla de här bekymmer kommer vara små när vi kollar runt om i världen, vad folk gör. Så att hålla ut, träna. Och nummer två, tacksamhet. Att vi ska vara tacksamma. För vad? För allt. Jag brukar säga, hitta anledningar för att vara tacksam. Nästan så att man överdriver. För att inget är man överdriver inte när det kommer till att vara tacksam till Allah. Men nästan så, om du tycker och tänker att jag hittar inte anledning. Överdriv. På att vara tacksam till Allah. För vad? För att Allah subhanahu wa ta'ala säger la in shakartum la zidannakum. Om du är tacksam, du kommer få mer. Och att vara tacksam i sig är fördel, då är man positiv och man har positiv inställning. Och positivitet leder till att man mår bra. Man har bra psykisk hälsa. Man hamnar inte i psykisk ohälsa. För att när man går i negativitet och man är otacksam för allt, Allah gillar inte det. För Allah säger wa la in kafartum inna azabi la shadid. Om man är otacksam, då kommer Allah subhanahu wa ta'ala också utifrån det ge oss resultat. Utifrån det hålla oss till svar för det också. Så om vi vill verkligen må bra själva och ha en bra miljö runt kring oss, vi ska lära oss vara tacksamma för allt vi har. För det som händer när vi är otacksamma för saker som vi inte har,
Vi glömmer saker som vi har, människor som vi har, möjligheter som vi har, och vi tar inte vara på dem. Ett exempel jag kan ge. Någon har jobbit på jobbet. Jobb ska vara jobbigt. Det är därför det heter jobb. Om någon har jobbit på jobbet och tar ut på familjen, det är ett sätt att visa att du är otacksam för familj du har. Någon har en bil som strular till och du tar ut på din egen fru eller din man eller dina barn. Det betyder att du är otacksam för de gåvorna som du har från Allah. Så man ska balansera. Först och främst, det som händer med något eller med någon, det är från Allah. Du kunde inte ha gjort något, och den grejen eller den personen kunde inte ha gjort något. Det är bestämt, ödet. وَالْقَدْرِ خَيْرِهِ وَشَرِّهِ مِنَ اللَّهِ تَعَالَى. När vi har den inställning, det blir lättare att gå vidare. Och då kommer vi inte skylla på oss själva, för ibland vissa säger, jag har svårt att förlåta mig själv. Om Allah är beredd att förlåta dig, vem är du för att hålla? Eller om Allah är beredd att förlåta andra, vem är du och säger, jag ska inte förlåta? Vi måste lära förlåta oss själva, förlåta andra och be om förlåtelse till Allah subhanahu wa ta'ala, och be om förlåtelse till andra också. Så att vara tacksam för det vi har. Positiv inställning, då kommer man må bra, då kommer man ha bra också. Och nummer tre, jag brukar säga de här är som tre T, tre styckna T. Att lätt att komma ihåg. Tacksamhet, tålamod och tillit. Tacksamhet, tålamod och tillit. Det är så, de ska hela tiden vara med oss. Och tacksamhet och tålamod, jag brukar säga, det är som två syskon. De ska alltid vara med oss. Det är ingen men och om. Inte om jag gjorde så här, eller om jag skulle ha gjort så här, eller om jag gör så här, men jag är tacksam, men jag har tålamod, men det där ordet öppnar vägen till otacksamhet egentligen. Då börjar man säga saker som man visar att man är inte riktigt tacksam, eller man är inte riktigt en person som har tålamod, man är otålig. Var tacksam och punkt. Ha tålamod och punkt. Det finns inget varför. För ofta när man frågar, varför ska jag gå igenom det här? Jag brukar ibland säga så här, inte för att låta otrevligt eller hårt, jag brukar säga därför. Varför därför? För att om man säger varför, det betyder att du frågar något som Allah vet, ingen annan vet. Ibland saker händer med oss, ingen har svar. Det är bara Allah som har svar. Och Allah vet om helheten, Allah vet mer om oss än oss själva. Det här är Allahs kunskap. يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْأَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ. Så sluta fråga sätta din egen identitet också, men din egen existens också. Man börjar fråga sätta allt och alla när man går in djupare i de här frågorna. Qadr handlar om, det är den där tunna tråden. Det handlar balans mellan vad som är rätt och fel. Det handlar balans mellan vad jag ska göra och vad jag ska inte göra. Det handlar om att jag ska ta mitt ansvar, men samtidigt resultat ligger hos Allah. Det handlar om att jag gör vad jag kan göra, vad jag ska göra. Men det är inte det som kommer ge mig resultat. Resultat Allah ska ge mig. Därför profeterna gjorde sitt. Men resultat de visste att Allah ska ge. Så den här tillit är den här kärnan som håller tacksamhet och tålamod. Och det är de här tre T som blir kompletta då. Tacksamhet, tålamod och tillit. De tre T om vi har med oss, sabr, shukr och tawakkul. Då kommer vi underlätta för oss själva. Livet kommer bli så lätt. Att jag vet hur jag ska ha tålamod. Jag vet hur jag ska vara tacksam. Och jag vet att jag litar på Allah. Det är tawakkul. Att jag litar på Allah. Allah är med mig. Musa alayhi salam, han har havet framför sig. Han säger, inna ma'i rabbi sayahdin. Allah är med mig. Allah kommer visa mig vägen. Och då öppnar upp havet. Yunus alayhi salam, han är i valens mage. Vad säger han? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adhalimin. Det som kallas för dua i Yunus ala ayat karima. En mäktig vers. Att han ropar på Allah från mörkrets mörker. Och han vet att Allah finns. Allah hör, Allah ser, Allah vet vad jag går igenom. Ingen annan ser mig, ingen annan vet vad jag går igenom. Men Allah vet. Idag vi blir hjälplösa, helplösa. Och vi hopplösa. Och vi tycker och tänker att det finns inget i världen. För ingen tycker om mig. Och ingen tror på mig. Ingen litar på mig. Ingen vill vara med mig. Man ska veta att Allah är med mig. Så det här med tillit till Allah. Ibrahim alayhis salam är på väg till elden.
Han säger hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah kommer skydda mig, Allah kommer ta hand om mig, Allah räcker för mig. Det här är den relationen vi ska bygga med Allah subhanahu wa ta'ala. Så tacksamhet, tålamod och tillit till Allah subhanahu wa ta'ala är avgörande att vi kan bygga det. Så oavsett, återigen, vilken månad det är, vilken dag det är, det handlar om att vi gör det goda vi ska göra. För om vi skjuter upp och säger det här är ingen bra månad att göra, det är ingen bra tid. Om något är bra, något är gott, det är bara att göra. För om vi skjuter upp, vem vet om vi ska leva till imorgon eller till nästa månad. Eller om 2 månader eller om 40 dagar, vem ska leva? Gör det goda du ska göra som är både lagligt och islamiskt rätt. Du gör det, du ska inte skjuta upp för att det är en dag som inte riktigt du tycker och tror är lämpligt. För när Allah har sagt, och när profeten har visat och när sahaba har gjort, det är det som vi ska göra inshallah. Så det är jätteviktigt att tänka att vi tar med oss det här att oavsett Muharram eller Safar, det handlar om själva handlingar. Det handlar inte om själva dagen. För islam handlar om 24-7, det är inte begränsat till tid och plats. Det är inte så att vi under Ramadan är muslimer eller under Makkah och Medina eller i moskén. Nej, 24-7, vi är ambassadörer av islam. Vilket innebär att vi ska följa islam också. Och vi kan inte skjuta upp dagar och tider för att vi tycker att det inte passar. Vi tycker och tror att vi har egna uppfattningar av saker. Så det behöver vi också förstå. Så att oavsett vilken månad vi är i, att vi ska tänka att jag har en plikt på mig. Och det är att jag ska lyda Allah subhanahu wa ta'ala genom att följa profeten sallallahu alaihi wasallam. Då får jag välsignelse i mitt liv. Och då puttar jag bort förbannelse eller trångthet eller vad som helst är på väg mot mig. Jag puttar bort genom det goda. Genom de här goda handlingarna som jag har nära mig, jag kommer lyckas. Sen, en annan sak som är viktig är att profeten sallallahu alaihi wasallam sida är så avgörande för oss. Och profeten, det sägs också att, som jag nämnde tidigare, att Rabiul Awwal är den månad när profeten flyttade från Makkah till Medina. Och förra året när vi gick igenom profetens sida, så vi gick igenom fram till han flyttade till Medina. Och inshallah, nästa månad när vi har föreläsning, vi kommer gå igenom profetens sida och vi kommer fortsätta därifrån också. För profetens sida är vägledning. Hur är man i tider när det är när det är glädje, när det går bra? Och hur är man i tiden när det är jobbigt? Hur ska man hantera alla de här känslorna? För känslorna, att det kommer, det är naturligt. Vi är människor, vi kommer att ha känslor. Det är inte fel att vara ledsen. Det är inte fel att vara arg. Det är inte fel att vara besviken eller upprörd eller så. Men hur hanterar man de känslorna? Det är viktigt. Där är felet egentligen. Där det ligger. Att vi hanterar känslor utifrån vår egen... Ja, men jag är arg. Jag måste kunna visa det. Absolut. Men se vad gjorde profeten. Absolut. Om du är ledsen, ja. Du kan vara ledsen. Vad gjorde profeten? Så hela tiden vi ska tänka, jag är en människa. Jag kan ha känslor. Men vad ska jag göra i de här svåra perioder? Eller i perioder där jag är glad? Hur ska jag visa mina känslor då? Därför när man är glad, man har också känslor. Men vad gör man av de känslorna? Vad gjorde profeten sallallahu alaihi wasallam? Vad gjorde sahaba som följde honom? Och de kunde säga, kunu mislana, bli som oss. Ja, de var de exemplariska människor. Så att jag måste kunna hantera mina känslor. Så inshallah, nästa månad, föreläsning för nästa månad. 2 saker om det. Det ena är att den blir, istället för varje månad så har vi föreläsning första lördag i månaden. Första lördag i månaden. Då har vi både föreläsning på urdu och svenska. Men just nästa månads föreläsning, istället för att den blir första lördag, vilket är 7 september, den kommer vara 31 augusti. Den blir slutet av den här månaden faktiskt. Så sista lördag i den här månaden, det är septembers föreläsning redan nu. Sista lördag i den här månaden, 31 augusti, då har vi föreläsning. Men i samband med det vill jag också informera, alhamdulillah, vi kommer börja med islamiska studier och koranskola för barnen i ålder mellan 7-9 och 10-12. Och det kommer också hållas. Det kommer hållas varje lördag och vi kommer börja med start från 31 augusti. Så 31 augusti vi kommer först ha inte informationsträff, det kommer vara
vi kommer välkomna de elever eller de föräldrar som inshallah eleverna börjar. Och samtidigt efter Zohor så har vi föreläsning på Urdu och sen har vi mat. Lunch serveras för alla och sen har vi föreläsning på svenska klockan 3 inshallah. Det är 31 augusti. Så både koranskola och även föreläsning för nästa månad. September blir 31 augusti. Så hela september har vi ingenting. Och sen föreläsning i oktober blir 5 oktober som vanligt. Första lördag i månaden. Däremot vi kommer komma med information hur upplägget kommer se ut från oktober. Men nu framöver, som upplägget var idag, föreläsning på Urdu först, efter då har bönen. Och sen har vi mat. Och sen har vi föreläsning på svenska klockan 3 inshallah, 31 augusti. Och en annan sak som är bra att veta. Allt som vi gör, våra aktiviteter, föreläsningar, koranskola, bönetider, fredagsbön. Nu när vi har alhamdulillah, 2 omgångar för fredagsbön. Och alla andra aktiviteter som sker för ungdomar och så vidare. Vi brukar lägga upp det bland annat på våra sociala kanaler. På Instagram och Facebook och hemsida. Men vi brukar också lägga upp på vår WhatsApp-grupp. Det är lättaste sätt att vara hela tiden uppdaterad. Så det finns QR-kod för WhatsApp-grupp. Både på höger sida och vänster sida. Men även där bak. Längst bak i moskén också. Där systrarna är. Så att... att man kan skanna den här koden, QR-koden för WhatsApp. Och man kan vara uppdaterad på allt vi gör. Vi lägger upp det där och då har man koll liksom vad som pågår. Vilka aktiviteter som pågår i moskén inshallah. Och sist men inte minst innan vi avslutar med åkallan dua. Det är att jag vill påminna att som alla andra områden. Allt annat har sina utgifter och... kostnader, så har den här församlingen också sina kostnader och utgifter. Så inshallah, de som följer oss på sociala kanaler, de som besöker oss, att på något sätt, hur vi kan bidra, vi kan alltid tänka att Allah har gett mig, jag ska vara en del av det goda som sker i samhället, inshallah. Så man kan bidra genom att vara månadsgivare, eller man kan betala genom sin skatt en gång per år, eller man kan betala varje gång man besöker, eller när man känner, så kan man swisha också. Men att viktigaste är att man hela tiden gör det goda som man kan och man är en del av det goda som sker i samhället. Oavsett om det är den här moskén eller annan moské, men vi frågar mer efter. För att vi ligger väldigt centralt och vi har som alla andra våra utgifter och det är bra att man är en del av den här verksamheten. Förutom att man bidrar med det man har, att också ett annat sätt man kan bidra med det är att dua. Att man ber för både församling och de som jobbar i församlingen. Både bakom kulisserna och framför. Man ser vissa människor, vissa ser man inte. Men det är många som ligger bakom att det funkar och det rullar varje dag. Att man kommer, man kan be. Alhamdulillah, i den här moskén vi har ett system. Där man kan, om man är medlem, man kan få tillgång. 24/7 man kan komma till moskén när som helst. Öppna själv från mobilen. Man öppnar upp dörrarna från mobilen, man har tillgång. Man kommer in, man ber, man är här. Och sen går man när man vill. Så det är liksom, det är också en fördel mitt i stan att man har en sån plats. Och att man frågar Allah att Allah subhanahu wa ta'ala underlätta för de människorna som strävar efter att det ska fortsätta så. Och att Allah subhanahu wa ta'ala låter oss ha den här platsen och låter oss sträva efter det goda i samhället för både den här dunia och nästa inshallah. Nu avslutar vi med dua. Vi ska göra dua och kalla för alla som har frågat och inte hunnit fråga. Vill jättegärna att man ska be för dem. Men också för våra bröder och systrar i Palestina, i Sudan, i Bangladesh, runt om i världen där de människorna som lider, att vi ska, det minsta lilla vi kan göra för dem, det är be för dem. Och för våra föräldrar och våra nära och kära, att vi ber för umma inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wal hamdu lillahi min shahidin. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi taslima. Allahumma hadina wa hadi bina wa ja'alna sababan liman ihtada. Allahumma hadina sajami'a, Allahumma fil lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إنا نسألك من خير ما سألك من نبيك عبدك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ من نبيك عبدك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانسانا اللهم من أحييته منا فحي الإسلام ومن توفيته منا فتوفاه للإيمان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب ارحمهما كما ربياني صغيرا
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاك الله خير.